best for you. Tja allihopa och välkomna tillbaka till en ny liten video här på kanalen. Hoppas allt är skitbra med er. Och jag vet ni kommer skriva i kommentarsfältet nu: Jacke, varför sitter du jämt med en Jurassic Park tröja? Det är så här att jag har den här hoodien och jag har två t-shirts av det. Och det är så här att jag gillar dinosaurier extremt mycket, vilket ni kanske förstår nu. Men idag i alla fall ska vi köra en pest eller kolera, vilket ni tycker om. Och jag frågade förut på min Instagram som vanligt. Och jag har fått riktigt sjuka frågor. Riktigt sjuka. Så jag tänkte vi börjar med den här. Ha en blodigel i ögat eller snort upp 4 stycken pissmyror i näsan? Jag hade faktiskt valt pissmyror i näsan alltså, för det går ju ändå över. En blodigel i ögat kan ju suga sönder ögat så det eventuellt blir blind. Så det får fan bli myrorna där alltså. Den här. Ha det kvinnliga könsorganet i mitten av handflatorna eller ha det manliga könet som fingrar? Va? Det där var helt sjukt ju. Jag hade faktiskt valt att ha kvinnligt könsorgan i mitten av handflatorna, för då kan man ändå leka lite så att säga. Ja, den här är också riktigt jävla sjuk alltså. Runka i motvind eller bli pissad på? Jag har nog runkat i motvind. Inte fan vill jag piss på mig från någon annan alltså. Det där är helt sjukt alltså. Nu har jag snus i munnipporna. Aldrig mer få använda mobil och så vidare, eller aldrig mer få ha sex med någon? Alltså då hade jag ju tagit bort mobilen alltså. Alltså man kan ju inte överleva utan, you know what, det går ju inte. Alltså, nej, alltså det hade blivit, ta bort mobilen. Den här är brutal där. Käka ett rakblad eller dra ut dina naglar en efter en? Fy fan. Alltså, käkar du ett rakblad, då kan det bli så att du sväljer en och då kan artären i halsen gå sönder, vilket resulterar i att du kommer dö förmodligen. Och drar du ut alla naglar, visst det är världens jävla tortyr, men du kommer att överleva. Så att jag väljer nog att man drar ut naglar en efter en helt enkelt. Alltså, det är så sjuka. Alltså, jag vet inte, ni är riktigt sjuka i huvudet många av er. Den här, pussa på Rask eller Freja Lindberg. Alltså Freja Lindberg, den, jag finner inte ett ord. Så helt ärligt alltså, för Freja Lindberg, den vidrig jävel tycker jag. Och nu kommer jag få jävligt mycket skit för det jag vet, men skit i det. Den här då. Ge en fet kvinna en gediget rimjobb i 10 sekunder eller suga på hennes mänskliga tampong. Alltså var du tvungen att ställa en sån här sjuk jävla fråga? Nej, jag tänker inte ens svara på den alltså, för det där är helt sjukt där. Alltså. Den här är ändå rätt bra, den här är ändå rätt mild där. Att kunna se men inte höra eller höra men inte se. Då hade jag faktiskt valt att kunna se men inte höra. Alltså man vill inte bli blind liksom. För då är ju livet fucked up. Då är ju allt borta liksom. Nej, men jag hade valt att kunna se men inte höra. Okej, det här är en sjuk följare igen som har skrivit. Sticka in en påle genom röven och ut genom munnen. Eller trycka en glasflaska genom röven. Ja, då hade jag valt att trycka en glasflaska genom röven. För tar du en påle genom röven och ut i munnen. Då är det ju praktiskt taget stendöd. Så att, nej, det blir att trycka in en glasflaska i arslet helt enkelt. Den här lät brutal. Halka och slå ut dina framtänder eller bryt samtliga fingrar på dina bägge händer. Ja, alltså. Ja, jag hade valt att slå ut framtänderna faktiskt. För jag har faktiskt blivit skallad en gång, så jag slå ut hela den här framtanden. Och det var ju inte skönt, var det ju inte, men jag kan garantera dig att du har mindre smärta, för då kan du gå till tandläkaren och de fixar skiten direkt, men bryter alla fingrar däremot. Visst, du kan gå till doktorn, men bryter ett finger eller tå, är det tårna? För bryter du tå så kan du inte göra något åt det. Fingrar vet jag inte om du kan, om du får gips eller något, jag vet inte. Men jag hade valt att slå ut framtänderna faktiskt. Alltså det är helt galet alltså vilka frågor en del skriver. Att äta hudceller, nej, att äta döda hudceller eller spya från en annan människa. Ja, då hade ju lätt valt att käka döda hudceller alltså, för alltså en hudcell, hur små är de? Alltså det är ju, du ser ju inte sådana, eller? Eller har jag fel? Jag vet inte. Det är samma människa som har frågat de här frågorna. Och ja, jag börjar misstänka att det är någonting som inte stämmer riktigt, men vi tar den här frågan med.
simma bland döda lik eller simma bland döda djur. Då hade jag ju lätt simmat bland döda djur. Alltså fan, man vill inte simma bland alltså döda människor. Det hade jag inte velat göra liksom. Okej, skulle du ha krossat ett fönster med din hand eller stoppa ner din hand i en stack med myror? Alltså, är det vanliga myror så är det inte så jävla farligt. Visst, det kan klia lite. Men hade det varit typ pissmyror och sånt där, då hade det varit värre. Så jag hade nog valt att stoppa ner handen bland myror. Vad kan en myra göra liksom? Visst, de tar sin egen kroppsvikt gånger massor. Men de kan ju för fan inte äta upp min hand. Och slå igenom glasruta, då kan jag få världens splitter i händerna och då är det inte kul liksom. Den här är jävligt svår faktiskt. Aldrig äta eller aldrig sova. För att sover du inte så kommer du dö till slut, eller du somnar väl bara till slut antar jag. Men jag kommer ihåg när jag var på Dreamhack, jag var vaken i 2,5 dygn utan sömn. Jag kan säga så här, att då var jag både hungrig och trött. Men jag mådde skit alltså. Du vet, det kändes som att jag fick en så här riktig maginfluensa, fast jag inte spydde eller sket. Men du vet, när du mår så här riktigt risigt i kroppen, alltså när du typ kallsvettas, så du orkar ingenting. Så att då hade jag valt att ja, aldrig sova. Eller jag vet inte, alltså den här är jättesvår alltså. Men vad den gör av de här två så kommer du ju förmodligen dö. Så att aldrig sova, för då hade jag ändå kunnat äta. Uff, den här är jävligt, den här är vidrigare. Bli rövknullad eller rövknulla en kille? Man är inte bög för man söker av sin polare som man säger. Så att jag hade hellre rövknullat en kille än beknullad själv, för att fy fan vad förnedrande alltså. Usch. Aldrig mer få känna njutning av sex eller att all mat är smaklös. Alltså det är jävligt gött att äta och det är jävligt gött att ligga. Så nej, alltså då hade jag skitit i att känna smak alltså. Ja, men nej, det funkar inte alltså. Nej, nej, jag hade inte känt smak. Det skulle jag välja faktiskt. Den här är också helt jävla sjuk alltså. Trycka kuken i en mixer eller få kuken avbiten av en ko. Alltså nej, alltså då måste jag välja kon ändå. Alltså för lägga den i mixer då blir det ju bara en jävla sörja av den. Och en ko kan ju ändå bara bita av den direkt. Så att en ko. Ha Ove Sundberg som granne eller ha hemorrojder? Alltså jag hade nog valt att ha Ove Sundberg som granne, för att det är en jävla legendar egentligen. Han är ju rolig, även fast han är jävligt snål och ful, så är han ju ändå skön. Så att jag hade nog haft han som granne, så kunde man ju skratta lite i alla fall. Okej, då kör vi nästa här då. Vakna upp med att en mask kryper in i urinröret eller vakna upp att grannens hus exploderar. Nu vill jag inte att någon ska dö, men om det inte var någon i huset så hade jag valt hellre att det huset exploderar. För att få en mask i urinröret, det kan ju inte vara så jävla gött faktiskt. Okej, den här då. Trampa på nålar eller ramla ner från en bänk när du akupunkturar. Eller alltså, vad heter det? Akupunkterar. Det är ju när du har massa jävla nålar alltså i kroppen. Jag hade fan trampat på nålar tror jag. Alltså, för du har ju nålar över hela kroppen antar jag när du kör där. Så att ramlar du då så kommer du få jävligt ont på hela kroppen. Så att jag väljer trampa på nålar. Stoppa in två pennor i näsan och slå huvudet i bordet eller sy igen ögonen med nål och tråd. Alltså, sätter du två pennor i så här och sen bara smack rakt ner, då kommer du dö förmodligen, för att det kommer gå in i hjärnan, och vilket resulterar att du dör. Jag hade nog valt att sy igen ögonen med nål och tråd, och sen kan du ändå öppna upp ögonen. Visst, det kommer se ut som Freddy Krueger i ansiktet, men vad fan ska man göra då? Hellre den och dö. Slicka en svettig hårig armhåla eller äta gul snö. Alltså urin är ju ändå rent. Alltså, det var svår. Jag hade fan valt att käka gul snö alltså. Den här, men den är en liken fråga jag fick för. Men fylla ner dina framtänder till roten med ett grovt sandpapper eller stoppa ner dasen i saltsyra. Alltså den där var jävligt svår. Men man vill ändå rädda sitt kära organ. Så att jag hade nog valt att slippa ner mina framtänder till roten helt enkelt. För det kan du ändå fixa. Jag menar, drar du ner dasen i saltsyra så har du ingen kuk längre sen, så att slipa ner tänderna. Ja, jag fick jävligt många sjuka frågor och jag kan tyvärr inte ta med alla frågor, för att det är så jävla grovt, så att det ska inte finnas på YouTube helt enkelt. Men det var kul att ni kollade, och kommentera gärna om ni vill se en till pest eller kolera eller lite annat content. Det kommer att komma, vi kommer förmodligen dra upp någon vlogg snart. Om ni undrar varför kameran rör sig lite så här, för katten springer i soffan. Och förresten,
Jag har en bad hair day idag, så att jag ser inte bra ut idag. Jag vet, håret är fucked up idag, men det får vara så helt enkelt. Men tack som fan för att ni tittade, och glöm inte prenumerera om ni är nya på kanalen, och glöm inte likea. Så ses vi i nästa video. Puss och kram!